Chrissy och lämlarna kommer snart på Boomerang. I nya Snurre Sprätt och hans vänner kan du aldrig veta var någon dyker upp härnäst. Vad de ska hitta på. Eller var de ens är någonstans. För de gör som de vill. Och dansar efter sin egen pipa. Inte mer att säga om den saken. Se nya avsnitt av Snurre Sprätt och hans vänner på Boomerang. Och se mer på HBO Max. Nu är det sommar på Boomerang. Med Tom och Jerry. De tar oss med till stranden. Och ser till att vi får mycket vatten. Vi tar en runda i parken. Spelar bra musik. Och dansar hela sommaren. Sommarlovet kommer att bli härligt. Det är det vi gillar med Tom och Jerry. Hela sommaren på din favoritkanal, Boomerang. Chrissy och lämlarna kommer nu på Boomerang. Om ett ögonblick släpper vi lös världens roligaste hund, Scooby-Doo, efter pausen på Boomerang. Vi går in på Cartoonitos hemsida. Här finns massor av spännande spel och aktiviteter du kan ha kul med. Ha skoj och var kreativ med dina favoritkaraktärer på Cartoonito. Du vill inte missa det här. Spela var som helst, när som helst och i farten. Det är bara att söka på Cartoonito och låta spelet börja. I nya Snurre Sprätt och hans vänner kan du aldrig veta var någon dyker upp härnäst. Vad de ska hitta på. Eller var de ens är någonstans. För de gör som de vill. Och dansar efter sin egen pipa. Inte mer att säga om den saken. Se nya avsnitt av Snurre Sprätt och hans vänner på Boomerang. Och se mer på HBO Max. Det är dags för världens roligaste hund. Scooby-Doo är här.